Så, nu ska vi gå och träna med Marie. Jag vet inte vad hon håller hus. Hon ska ju vara på väg redan, men vi tar och kikar in på hennes jobb. Nej, vad håller du på med? Vi ska ju iväg och träna nu. Nej, men allvarligt. Vad är klockan? Halv fem. Jaha, måste vi köra idag då? Ja, det tycker jag absolut. Är du säker? Ja. Kan vi inte köra imorgon istället? Men vi har ju de här passen vi ska hinna med. Tack, jag får nog plocka ihop då. Är det okej att jag drar eller? Ja, det är bra. Ja. Veckan har varit ganska tung. Det har varit tufft att få in träningen. Nu är det, vad är det för dag idag? Idag är det torsdag. Ja, men du och jag pratade söndag. Och sen är det ju söndagarnas morgonträning. Och kliva upp när klockan är 7 när man egentligen kan få sova till hur länge man vill. Den är ju också en utmaning. Men där är också gänget. Det är laget och de som kommer. Att smittas av andras positiva energi, det är, tror jag, det är ju min räddning i det hela. Ja, idag har ju vi tänkt på hur vi ska sköta rotationen i vattnet. Anette, hon har tragglat med mig. Alltså det är så jobbigt att ändra tekniken. Eller utveckla tekniken, det var det vi var överens om att vi skulle prata. Vi ska utveckla tekniken. Och jag har ju slarvat för att jag har varit lite lat under vattnet. Just när man kommer här så tycker jag att det är mycket enklare att bara dra ett lugnt drag där. Nu vill Anette att jag ska bli mer kraftfull här. Ta tag i vattnet och så jobba hela vägen med muskeln. Så att jag kommer att ha träningsverk imorgon. Men sen förra veckan när du och jag simmade, för då låg jag. Då klarade jag hjärnan av att tänka på förändringen. Om vi simmade till exempel 8 längder. Då klarade hjärnan av att tänka 2 av längderna. Klarade den av att tänka förändringen. Och sen så tredje, då är det som att då är man tillbaka den här dåliga. Alltså igen då. Men så att jag i passet idag nu och jag har lagt in så att vi ska simma typ 40 längder. Ja. Vad tror du? Det borde ju vara att hälften borde jag kunna klara av att hålla den nya tekniken. Jag kan ju tänka så här, varje gång du blir trött. Ja. Du känner att nu börjar jag liksom slarva. Ja. Jag tänker att du ska framåt. Just det. Jag måste framåt. Ja. Jag måste bara ändra tekniken nu. Jag vill ju bara dö. Det går ju. Du ändrar inte, du utvecklar. Jag utvecklar. Jag ändrar inte, men jag utvecklar. Okej. Okay. Dagens citat. Vi ändrar inte tekniken, vi utvecklar tekniken. Varje gång vi vänder på och så behöver vi räkna på hur många pass jag hade hunnit med. Och då sa jag, visst sa jag 7 pass till dig? Men jag satt och räknade idag nu då. Det glädjande nyheten är att det var inte 7 pass, det var 17 pass. Så där är ju en träningsdagbok en bra grej att ha. Och jag har ju loggat lite på Fanbit. Bara för att ha koll på hur många pass jag hinner. Men nu så ska vi in och så ska vi köra ett body pump, va? Så är det. Den har kör skioring på VM. Jätteroligt arrangemang. Det är 8 stycken galna skidåkare som kör på våra lilla gata. Mitt i byn har vi slängt ut en massa snö. Så det är ju kalas. Det där såg ju kul ut. Det där borde vi testa. Jag tycker jag. Ja du, nu står vi här. Nu är det bara att köra.
Det här blir kul! Kan vi räkna det som ett träningspass nu? Ja, men det här är väl absolut. Jag fick ju jobba med magmusklerna på vägen upp. Det här kommer garanterat ja, kännas. Precis. Vi kanske får komplettera med lite armhävningar. Ja, jag tänker det också. Ja. Säg kanske 10 minuter träningspass. Ja, okej. Okay. Eller en kvart. Någon kvart kvar. En kvart kvar. Ja, men perfekt.